Svaret från statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna, på interpellation 380 av Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet, på investeringsavtal. Och ordet går först till statsrådet. Varsågod. Tack, fru talman. Lorena Delgado Varas har frågat energi- och digitaliseringsministern om statsrådet anser att investeringsavtalen har förlorat den intention de hade när de skapades. Och om ja, vilka initiativ statsrådet är beredd att ta med anledning av detta. Samt om regeringen kommer att verka för ett stopp för den typ av investeringsavtal som underminerar folksuveräniteten. Och arbetet inom regeringen är så fördelat att det är jag som ska svara på interpellationen. Vad gäller den tvist som uppkommit mellan telekombolaget Huawei och den svenska staten under åberopande av det bilaterala investeringsskyddsavtalet mellan Sverige och Kina som Lorena Delgado Varas hänvisar till i inledningen av sin fråga, har regeringen gett i uppdrag åt justitiekanslern att föra Sveriges talan i tvisten. Och regeringen kommenterar inte denna pågående tvist i sak. Men rent principiellt kan jag dock konstatera att investeringsskyddsavtal är en viktig komponent i Sveriges och EUs handelspolitik. Vårt välstånd är beroende av utrikeshandel och att svenska och utländska aktörer kan investera i varandras länder. Sverige och EU har därför ingått över 50 bilaterala investeringsskyddsavtal som syftar till att skydda investerare mot att behandlas oskäligt eller diskriminerande i förhållande till det egna landets investerare. I detta ligger också att det måste finnas en regelstyrd mekanism för internationell tvistlösning. Investeringsskyddsavtalen har alltså inte förlorat sin grundläggande intention. Däremot anser regeringen att det finns ett behov av att modernisera ansatsen till investeringsskydd och tvistlösning i våra avtal. EU och dess medlemsstater har därför i sina investeringsskyddsavtal med tredje land genomdrivit ett antal viktiga reformer. En viktig reform handlar om att tydliggöra staters rätt att reglera och lagstifta för allmänna ändamål såsom miljö och hälsa. Det EU-gemensamma investeringsavtal som framförhandlas med Kina är ett exempel på ett sådant modernt avtal som förutom tydliga skrivningar om rätten att reglera också innehåller robusta åtaganden på bland annat hållbarhetsområdet. Och Sverige har mot den bakgrunden välkomnat en principöverenskommelse som nåddes 2020 mellan EU och Kina kring innehållet i avtalet. Vidare har EU och dess medlemsstater i sina nya bilaterala investeringsskyddsavtal fått genomslag för en globalt nydanande reform för lösning av tvister mellan investerare och stat som innebar att man överger det traditionella systemet med ad hoc skiljenämnder och istället inrättar ett system med investeringsdomstolar och permanent avlönade domare och en överprövningsinstans som säkerställer hög grad av både transparens och rättssäkerhet. Så för att svara på frågeställarens andra fråga så kommer regeringen inte att ingå några investeringsavtal som underminerar folksuveräniteten. Tvärtom kommer Sverige fortsätta driva på för moderna och progressiva avtal som säkerställer staters rätt att reglera och som bidrar till hållbar utveckling. Tack, fru talman. Tack så mycket. Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju så att det nya systemet har sina positiva sidor. Men grunden för systemet är ju fortfarande djupt problematiskt. Investeringsdomstolssystemen förbigår ju det nationella rättsväsendet oavsett form. I det nya förslaget från kommissionen är det fortfarande bara investerarna som kan väcka åtal när de ser sina vinstmöjligheter krympa eller på annat sätt ser sig som offer för diskriminering. Staten sitter på de anklagades bänk och kan bli fälld att betala enorma belopp av skattebetalarnas medel. Grundproblemet med dessa investeringsavtal i alla dess former är att de upprätthåller ett parallellt domstolssystem som till stor del ignorerar gällande lagar, internationella fördrag, med undantag för handelsöverenskommelsen. Även när ett överklagande är gjort kan det bara ta upp det som det är formulerat inom handelsavtalet. Även om man nu har infört till viss del att vissa lagar ska respekteras. Men det ger ju fortfarande möjligheten för ett företag att ifrågasätta demokratiskt etablerade lagar. Man kan inte heller påstå
att detta är för att ge någon form av stabilitet i investeringarna när det kommer till rättsosäkra länder. För det är ju så att rättsosäkra länder behandlar utländska företag minst lika bra eller till och med bättre än inhemska företag som har liknande verksamhet. Oftast är ju de här länderna beroende av utländska investerare, för det ger legitimitet till deras diktatur eller korruption eller vad det nu än kan vara. Så det behövs instanser för att kunna få en rättvis process. Och vid orättvisa så ska ju företag kunna kompenseras för kostnaderna. Men det kan ju inte heller vara en förutsättning att ett företag får möjligheten att kräva eventuella framtida kostnader när länder gör förändringar. Det finns till exempel investeringsförsäkringar som man skulle kunna använda sig mycket mer av. Och man borde kanske också kräva att företagen gör ordentliga riskanalyser, precis som företagen gör när de investerar lokalt. Så därför vill jag gärna upprepa frågan och kanske få lite mera bredd i den. När anser statsrådet att investeringsavtalen gått för långt? Är det rätt att företag kan stämma länder när de förändrar lagar utifrån deras suveränitet, kan man säga? Oavsett hur man tittar på det här systemet så öppnar de ju möjligheten att tvinga oss fram till domstol. Tack. Tack så mycket, statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och jag är glad att Lorena de Gadevaras och jag är överens om att det behövs ett system för att reglera detta. Det behövs ett system för att reglera både de investeringar som görs av företag i andra, ofta svåra länder kan det vara, och de risktagande som företag gör, att de behöver en trygghet och system för detta. Vi behöver också en trygghet för staterna att kunna också se till samhällets bästa och se till de nödvändiga förändringar för samhällets bästa som behöver göras i de staterna utan att känna att det finns en rättsosäkerhet i vad företagen också kan kräva. Och därför skulle jag vilja framhålla att i grunden, om vi börjar med den första delen, så i grunden handlar det ju om att ge investerare från ett land att de ska behandlas rättvist och skäligt och inte diskrimineras i förhållande till det, om vi kallar det för det egna landets investerare. Så om vi börjar med det benet med investerarna. Och de här investerarna, säg att ett svenskt företag som investerar i ett land där man också känner att det kanske till och med finns en rättsosäkerhet, ska också kunna förlita sig på att man har rätt att kunna kräva någon form av skälig ekonomisk ersättning, till exempel vid ren expropriation eller landet försöker överta tillgångarna för företaget. Men, och det här ligger ju också att, och då måste det också finnas en regelstyrd mekanism för internationell tvistlösning. Och jag nämnde ju just tidigare att vi behöver också, och vi propagerar ju för det och har drivit det från svenska regeringen, att den behöver moderniseras, denna tvistlösningsmekanism. Och investeringsskyddsavtal är något som efterfrågas både av de som investerar, inte bara svenska företag som investerar i andra länder, utan också investerare som kommer till Sverige för att känna den tryggheten. Och jag vill också poängtera det innan vi går över till det andra benet med länder och behovet av länders också trygghet i detta. För företagen så kan det vara avgörande att man väljer att göra en investering, till exempel i ett land som Sverige, som visserligen är ett rättssäkert land, men som man inte vet vad utvecklingen ska ta vägen. Och då handlar det om att också vi vill välkomna investeringar. 700 000 jobb i Sverige är beroende av utländska ägare. Vi vill också se att det kommer fler investeringar till Sverige. Det ska vara rätt investeringar, hållbara, de ska göra nytta för vårt samhälle. Men vi välkomnar både internationellt, både kapital och kompetens. Men sen skulle jag också vilja kommentera då, fru talman, Lorena de Gadevaras påstående att investerarstämningar skulle ha kunnat utvecklas till ett hot om någon form av progressiv lagstiftning på nationell nivå. Och vi ser ju egentligen inga belägg för just detta, utan tvärtom så visar vi också att rättspraxis från ett stort antal skiljeförfaranden
att stater faktiskt har fått långtgående rättigheter att kunna reglera skydd för allmänna ändamål. Och från svensk sida ser vi att detta vill vi stärka från regeringens sida. Och där är jag, tror jag, också överens med Lorena de Gadevaras att vi behöver se ett modernare investeringsskyddsavtal för att bättre spegla dagens utmaningar och den politiken och den utveckling av politiken som nu skett på området, inte minst vad gäller hållbarhet, mänskliga rättigheter, miljö, klimat och så vidare. Och EU har ju därför i de senaste investeringsskyddsavtalen som framförhandlas med till exempel Kanada, vi har Singapore, Vietnam, har ju drivit på för att få genomslag för ett antal viktiga reformer här från svenska regeringens sida. Och en sån reform handlar just om rätten att reglera, alltså den rätt som staterna har att lagstifta, den behöver regleras tydligare. Även om det här får en negativ inverkan på investerarens förväntningar om till exempel vinst. Därför att det allmännas säkerhet, trygghet och välbefinnande för allmänheten i det fallet måste gå utanför eller över det enskilda företagets krav på vinst. Och det här är en viktig modernisering av de investeringsskyddsavtal som regeringen nu har varit med att ta fram och arbeta fram inom ramen för EU. Tack. Tack så mycket. Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att säga att det inte finns egentligen belägg över att det är just investeringsavtalet som gör att företag väljer att investera i ett visst land. De kan lika väl investera i en diktatur eller i ett demokratiskt land. Oftast så är det antingen att diktaturen eller det rättsosäkra landet kanske har de råvarorna man behöver. Om man skulle investera här i Sverige så är det kanske den innovation som vi ändå har och stabiliteten som vi har som land. Vi ser ju också, om man tittar på de domstolsrättegångarna som har varit, är ju att företagen har utnyttjat det för att pressa på när progressiva lagar införs i olika länder. Så att det är inte helt svartvitt, tänker jag, i den meningen. Tidigare idag så hade vi faktiskt Säpo på besök i näringsutskottet för att prata kring säkerhet och företag. Och vårt beslut kring Huawei har ju en säkerhetspolitisk grund. Allt fler röster börjar höras kring att vi kanske borde vara mer ansvarsfulla när det kommer till exempel till samhällsviktig infrastruktur. Och det här gäller ju inte bara Kina, det gäller många andra länder. Om vi ska vara ansvarsfulla kring samhällsviktiga infrastrukturer så kan vi säkerligen förvänta oss fler situationer där vi blir stämda. Fru talman, vi står inför en klimatkris. Samtidigt som en del råvaror blir mer och mer återvärda så är vi på väg bort från andra. Det här kommer innebära att dels kommer förhoppningsvis fler och fler länder införa hårdare krav ur miljö- och klimathänseende. Och fler bolag kommer att stå utan framtid. De måste liksom hänga med i utvecklingen. Samtidigt har vi stormakter vars industrier baserar sig just ut efter det. Ryssland är ju ett sånt exempel och har enorma intressen i det fossila. Kina också till en viss del, men har lyckats vara i framkanten när det gäller teknik kring det förnyelsebara. Till den ekvationen kan vi lägga till att de transnationella företagen har ju också en struktur för att kunna undvika ansvar i olika led. Jag tror att vi kommer se fler företag som kommer att vilja att utnyttja varenda möjlighet till att antingen säkra framtida investeringar trots att risken borde ligga hos dem, eller företag som vill bromsa demokratiseringen av länder för att säkra råvaruförsörjningen. Hur förhåller sig statsrådet till det som kommer i framtiden nu när vi står inför det här läget? Tack så mycket. Statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Och när det gäller just hur avgörande investeringsskyddsavtalen är för att göra en investering och för att fatta beslut om en investering, så håller jag med Lorena de Gadevara att det är inte den
enda avgörande komponenten, utan det är många andra komponenter som styr naturligtvis. Innovationskraft eller hur man, möjligheten att hitta rätt kompetens på arbetsmarknaden och så vidare och så vidare. Så att det är inte alltid avgörande, men det kan vara otroligt viktig komponent att det finns, att en avsaknad av ett investeringsskyddsavtal för att våga göra en investering. Och då återkommer jag till det som jag tidigare sa. Det handlar ju också om att inte diskriminera en utländsk investerare på bekostnad av de inhemska företagen. Och där ser vi också att svenska företag, och då skulle jag vilja svara på den allra sista frågan, jag kommer tillbaka till andra delar också i Lorena Garvaras inlägg. Men den sista frågan handlar om hur ser jag på framtiden? Jag ser på framtiden att vi behöver verkligen se till att svenska företag och EUs företag gör nytta också när de är på plats i investeringar i länder där inte den demokratiska utvecklingen har kommit lika långt, där det finns en brist på mänskliga rättigheter och så vidare. Att vi tar till exempel gruvindustrin, behovet av mineraler, behovet av råvaror som, precis som Lorena de Gardovara säger, nu styrs om från ett tidigare, från tidigare den gamla och omoderna och ohållbara industrin till de nya mineraler som behövs. Hur sker den gruvbrytningen i de länder där vi nu importerar dessa mineraler och råvaror ifrån? Ja, det finns ju stora frågetecken kring detta. Vad jag vill se från den svenska regeringen och som svensk handelsminister, det är att svenska företag också är där, eller EUs företag är där, och gör nytta på plats och känner sig trygga i att man kan göra en investering och inte bli diskriminerad av mindre hållbara företag i det landet. Jag ser återigen, jag har sagt det många gånger här i kammaren, att handeln är en möjliggörare för att vi också ska kunna bidra med social hållbarhet och klimatmässig hållbarhet. Och där tycker jag gruvindustrin är ett utmärkt exempel på där det finns brister, stora brister på vad gäller social hållbarhet. Och för att företagen ska våga göra det i länder så där man inte fullt ut ser att det är väl fungerande rättsstater, då vill vi från regeringens sida se att vi tecknar investeringsskyddsavtal med dessa länder, och det ska vara moderna investeringsskyddsavtal. Det ska också vara avtal som värnar dessa staters handlingsutrymme när man väljer att gå mot en mer hållbar teknik och när man väljer att ersätta den fossilpåverkande energiindustrin i det landet mot en hållbar energiteknik. Där ska inte de staterna vara inlåsta i gamla teknik på grund av att man behöver på dyrt sätt kompensera utländska företag. Det är det jag menar med ett modernt investeringsskyddsavtal. Staters rätt att reglera också robusta åtaganden på områden som miljö och klimat och arbetstagars rättigheter måste vara grundläggande i investeringsskyddsavtalen. Och det är därför jag återkommer till detta, att det är inte en motsättning att kunna ha en progressiv utveckling även i länder som har en längre väg att gå vad gäller hållbarhet. Om dessa länder väljer att ta den mer hållbara vägen i sin utveckling, då ska inte investeringsskyddsavtalen förhindra detta. Och vi ser faktiskt inte bevis på det heller, men vi ser att avtalen behöver moderniseras och tillförsäkra dessa länder den möjligheten och den rätten. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutanförande för Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror också att handel är möjliggörande på många sätt och vis, och jag tror att vi skulle kunna förstärka det mycket mer. Vi har inte gjort det hittills, utan det har varit det ekonomiska intresset som har varit det primära. Det har inte direkt varit att vi har liksom försökt pressa på för att stärka demokratin och att företagen tar mer ansvar kring sina investeringar. Det kommer lite nu, men det är en ganska lång historia då företagen inte har haft på sig att ta det ansvaret, och inte de länderna heller. Jag vill ändå lyfta att Huawei har överklagat beslutet i två svenska domstolar och förlorat båda gångerna. Men får då genom investeringsavtalet ytterligare en möjlighet att stämma svenska staten. Och det här scenariot, den upprepar sig lite var som där det finns investeringsavtal. Och jag tänker att det är inte rimligt att vissa investerare får så många möjligheter att ändå liksom kunna pröva sitt case, om man säger så. Speciellt när det gäller rättssystem i väldigt rättssäkra länder som Sverige ändå är.
och där man kanske inte behöver ta om beslutet igen i en väldigt lång och kostsam process som investeringsdomstolarna ändå är. Som en form att trycka på för att ändra demokratiskt tagna beslut. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutanförande för statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och jag som sagt kommenterar inte enskilda rättsliga processer. Men däremot kan man säga att det här visar ju det som Lorena Delgado beskriver, att vi har ett behov av en effektivare tvistlösningsmekanism. Den måste vara effektiv, den ska vara transparent och den ska vara förutsägbar. Och det är det vi också föreslog i de, som jag nämnde, de mer modernare investeringsskyddsavtalen. Sen ska vi inte heller blanda ihop de olika juridiska processerna. Det ena handlar ju om upphandling, i det här fallet, det andra handlar ju om investeringsskyddsavtal. Och det är ju inte alltid det handlar om investeringsskyddsavtal heller när man driver en juridisk process. Det kan ju handla om att man har en överklagan på en upphandlingsprocedur. Men med det sagt så skulle jag ändå vilja... Jag skulle ändå, dels vilja tacka fru talman Lorena Delgado Varas för att lyfta den här frågan i den här viktiga debatten. För jag tror att ibland kan man ha svårt att genomlysa vilken otroligt stor betydelse det har att både att investerare känner sig trygga när man går utanför landets gränser, men att stater också känner sig trygga att man kan ha mycket långtgående, man ska ha långtgående rättigheter att reglera till skydd för allmänna ändamål. Och det är den här balansen som jag ser att vi nu kan föra in i de nya investeringsskyddsavtal som EU tecknar. Och regeringen har varit drivande för att EU och dess medlemsstater i sina nya handelsinvesteringsavtal med tredje land ska modernisera våra investeringsskyddsavtal. Det handlar både om att säkerställa då slutligen investeringsskyddsbestämmelserna, att de utformas på ett sätt som undanröjer allt tolkningsutrymme som har funnits tidigare vad gäller statens absoluta rätt att också kunna reglera för allmänna ändamål och kunna sjösätta också, vilket vi vill göra, ett transparent och effektivt system för att lösa tvister. Så regeringen kommer inte stoppa eller avveckla de här avtalen, men de måste moderniseras och vi kommer att driva på för att detta ska också bli fallet med EUs framtida investeringsavtal. Tack för talman. Tack så mycket, och därmed var debatten med anledning av interpellation 380 av Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet, investeringsavtal avslutad. Och därmed var samtliga ärenden på dag-